Är det något som jag kan hjälpa till med? Hej! Damen lilla, smyg inte på folk sådär. Jag menar inte att skrämmas. Du skrämde inte mig, jag höll på med min gymnastik bara. Du störde min koncentration, vet du. Jag tycker du verkar lite intrasslad. Ja, det får nog räcka för idag. Och så vill jag ha allt det här fina snöret. Jag håller på att bygga ett bo. Förstår du? Och jag förstår. Du har en vän. Inte riktigt. Jag har inte hittat henne ännu. Men då, hela världen ska höra! Ursäkta. Om du bullrar så där så kan Oscar höra dig. Om han inte redan gjort det. Skulle inte ni sjunga också då? Jag menar, om du kände... om du kände skri från vildmarken. Nej. Inte om jag visste att det fanns en katt i närheten. Men hon finns där ute någonstans. Och när jag ser henne så kommer du kännas nere i önskebenet. Katt? Oscar, det är bondens katt. Titta mot huset. Se efter om han syns. Kom! Tillbaka nu. Där får han säkert syn på dig. Hej! Det kommer en katt där. Tyst. Såg han dig då? Nej. Jo! Håll dig stilla. Ingen fara. Han kommer hitåt. Var lugn. Går han snabbt eller långsamt? Mitt mellan. Snarare snabbt. Mycket snabbt. Ursäkta, jag måste gå nu. Hej då. Åh! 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 Vår milde. En kanin. Det var det larvigaste. Du blev livrädd för en liten kanin. Du skulle ha sett dig själv. Han är tyst nu. Dödsförskräckt. En kanin. Jag visste hela tiden. Jag kände att du var rädd. Han struntprat. Om det fanns en katt här så skulle jag nysa som en dåre. Jag är allergisk mot katt. Allergisk mot katt. Allergisk mot katt. Ursäkta. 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 Ursäkta.